I det här klippet så ska vi gå från decimala tal till binära tal. Och det första jag ska göra det är att avslöja hur gammal jag är. Decimalt så är jag 31 år gammal. Decimalt. I det decimala talsystemet. Men jag skulle vilja uttrycka min ålder binärt i det binära talsystemet. Det vill säga jag ska uttrycka tal 31 men jag får bara använda ettor och nollor. I det decimala talsystemet så fick jag använda 0 till och med 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I det binära talsystemet får jag bara använda nollor och ettor. Okej. Ska jag göra det här, då är det bra om jag vet mina två potenser. Vi skriver upp dem här. Se. 2 uppe till 0. Okej. Men vad som helst uppe till 0 är 1. 2 uppe till 1. Barnsligt enkelt. Det är precis det som är 2. En 2. 2 uppe till 2 är 4. För 2 gånger 2 är 4. 2 uppe till 3. Ja, det blir som att jag tar en föregående och multiplicerat med 2 till. Så det borde bli 8 då. Och 2 uppe till 4. Det är alltså 8 gånger en 2 till. Vilket är 16. Och 2 uppe till 5 är 16 gånger en 2 till. Vilket är 32. Och nu har jag kommit till ett tal som är större än hur gammal jag är. 31. Så jag behöver inte gå längre här. Vi kan se att om vi skulle fortsätta här. Vi tar en till. 2 uppe till 6. Det är bara att jag dubblar min föregående 2-potens. Skulle jag få det till 64. Och så vidare. Jag kan inte hålla mig. Vi tar en till. Vad är 2 uppe till 10? Ja, det är 1024. Det kan vara schysst att veta. Aha, okej. Men vi ska se då. Om jag börjar med den lägsta tvåpotensen jag kan använda, eller den högsta tvåpotensen jag kan använda. Alltså, 32 var ju för mycket. Så jag börjar med att använda 2 upp till 4, för det är 16. Så skriver vi så här. 2 upp till 4, okej, det är 16. Jag är inte uppe i 31 än. Då vill jag se, kan jag addera någonting här så att jag kommer lite närmare? Men jag har redan använt en 2 upp till 4 och jag får bara använda en eller 0. Så jag använder en 2 upp till 4. Där. Så ska vi se, kan jag lägga på 8 utan att jag kommer till ett tal som är högre än 31? Ja, för om jag lägger på 16 plus 8, det är ju alltså 24. Så det är jag heller inte uppe i talet 31. Så jag kan lägga på en 2 upp till 3 också. För det är 8. Okej, då är vi uppe i 24. Om jag lägger på en 4 på det, då blir det 28. Då är jag fortfarande inte uppe i 31. Så vi gör det också. Vi lägger på en 4. För då har jag alltihop där och kommit upp till 28. Men det är som att jag har adderat då en 2 upp till 2. För det var 4. Och det var 28. Vi ser om jag lägger på 2 till. Då kommer jag till 30. Om jag lägger på en 2 till här. Då är jag uppe i 30. Och lägger jag på även den där sista ettan. Då är jag uppe i 31. Jag skriver den här. Vi ser. Och så det betyder alltså att jag behöver använda alla två potenser upp till och med 2 upp till 4. För tvåan här, den fick jag som 1 gånger 2 upp till 1. Och sen ska vi addera också 1 gånger 2 upp till 0. Och adderar jag alltihopa det här. 16 plus 8 var 24, plus 8 är 20, plus 4 är 28. 29 30 och 31 får jag. Så. De röda siffrorna här som är ettor allihopa, de ger mitt binära tal. Så 1, 2 upp till 4, 1, 2 upp till 3, 1, 2 upp till 2, 1, 2 upp till 1 och 1, 2 upp till 0. Ett ganska coolt binärt tal. Jag är 1, 1, 1, 1, 1 år gammal i det binära talsystemet. Ska vi kolla hur gamla ni är i lite binära talsystemet. Jag antar att det finns en ganska stor chans att några av er är 16 år gamla. Vi kollar på 16 då. Binärt.
Ja, okej, 16. Vi hittar ju 16 precis här. 1 gånger 2 upphöjt till 4. Det är ju 16, för 2 upphöjt till 4 är 16. Men då ska vi se, då ska vi inte lägga på någonting mer, men vi måste fortfarande ha med rätt antal siffror här i vårt binära tal. Det vill säga, jag vill ha en sån här, för ni är 16 år gamla, säger vi. Men vi ska inte ha någon 2 upphöjt till 3, ingen 2 upphöjt till 0, ingen 2 upphöjt till 1, 2 och ingen 2 upphöjt till 0. Så alltså om vi kör baklänges här, så ska vi inte ha någon 2 upphöjt till 0. Vi ska inte ha någon 2 upphöjt till 1. Vi ska inte ha någon 2 upphöjt till 2. Vi ska inte ha någon 2 upphöjt till 3. Men vi ska ha en 2 upphöjt till 4. Så vi måste ha med 5 siffror i talet 16 binärt. Om vi ska göra om talet 16 till det binära talet. Därför att vi vill ha en etta på den femte positionen, för den berättar att vi har en gånger 2 upphöjt till 4. Så binärt så är ni 10 000 år gamla och binärt så är jag 11 111 år gammal. Coolt.